Vem tror ni jag pratar om? Jo, Stödesonen och fantastiskt snygga Anders Lundström som sitter där. Välkommen! Gorgeous. Varsågoda. Jag vet inte om Anna sa det, men hon, att jag hade räknat ut något. Sa hon hur mycket vad jag hade räknat ut? Nej, det är så här. Om alla här inne drar iväg ungefär 150-160 spänn, då når vi målet. Ja! Det var det jag ville säga. Sen, jag kanske ska stå när jag pratar. När Ola frågade mig om jag ville ställa upp så var det självklart ja. Och när jag hade lagt på så tänkte jag, men vad ska jag spela? Jag har inte släppt något på många år och jag har förmodligen inte släppt något som någon här inne har hört. Så då satte jag lite knivigt till. Men då är det så här, de senaste åren har jag koncentrerat mig på att göra om då kända låtar till lite mer chillbetonade låtar. Och det har ju gått bra. Så då tänkte jag att då gör jag det nu också. Så första låten, jag tänker inte säga vad det är då, utan ni kommer att känna igen den. Och den här finns på Spotify under ett alias som heter Sweetfire. Otroligt härligt namn, måste jag säga. Eller hur, Patrik? Ja, det är bra. Ja, tack. Den här låten handlar om att aldrig ge upp. I was bound, was tired, hadn't seen a light for so long. Thought I lost my fight, couldn't find my way back home. And I found daylight stepping out of me. I was bound, was tired, waiting for daylight. Bang my head against the wall, though I feel lightheaded now. I know I will not fall, I will rise above it all. Find what I was searching for, though I feel lightheaded. I should have failed and nailed the floor. Instead I rose above it all. Oh, bang my head against the wall. Instead I rose above it all. When you think of giving up, just know dying, but you won't. You feel the love stepping out of you. When you think of giving up, just don't. Bang your head against the wall. You may feel lightheaded, but you won't crawl, no, you won't fall. You will rise above it all. You find what you are searching for. You may feel lightheaded, you think you're gonna hit the floor. Instead, you rise above it all. Oh, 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 oh. Bang your head against the wall. Rise above it all. Tack.